Har ni i Liberalernas ungdomsförbund fört några samtal med Liberalerna sedan söndagens resultat? Ja, men det är klart vi har det. Det gör vi kontinuerligt hela tiden. Och jag tror att vi är ganska överens om hur det här ska gå till. Att vi vill se en alliansregering, men att vi vill se att om vi är lika stora båda blocken så behöver man hitta samarbete över blockgränserna helt enkelt. Och hur ser ni i ungdomsförbundet på olika koalitionsregeringar? Ja, men i grund och botten så vill vi ha en alliansregering. Och sen så tror jag att om man ska få igenom det i ett läge där det är precis lika i riksdagen så behöver man söka stöd. Jag tror att vi ska söka stöd från Miljöpartiet framförallt. Det är det partiet som ligger längst till mitten av de partierna som är möjliga. Det är klart att Vänsterpartiet är ett extremistparti på många sätt, långt ut på vänsterkanten. Sverigedemokraterna är ju såklart helt uteslutet. Och Socialdemokraterna har ju i grunden en syn som kraftigt skiljer sig från vår. Det är ett vänsterparti, vi är ett högerparti. Stefan Löfven, han har ju pratat om nu att han skulle vilja samarbeta med Centern, Liberalerna och Miljöpartiet. Vad tycker ni på Liberalernas ungdomsförbund om det? Vi är kritiska till det. Alltså i grund och botten så har Socialdemokraterna behandlat Miljöpartiet dåligt under hela den här mandatperioden. Man har dessutom bedrivit en politik som går tvärs emot vår politik när det kommer till ekonomiska frågor och när det kommer till välfärd. Så jag ser att det finns väldigt lite utrymme för ett sådant samarbete.